Välkomna allihop. Mitt namn är Christian von Ottman. Jag hoppas allting hörs längst bak också. Annars får ni sträcka upp handen så får be teknikerna ordna ljudet. Jag tänkte berätta lite om Polygene och vi sitter nere i Malmö och vad vi gör och vad vår verksamhet går ut på och så vidare. Om vi börjar med vad är Polygene? Vad är det vi jobbar med? Framförallt är det att göra olika textilier. Försöka hålla fräschören och hålla odörkontrollen på de här textilierna. Och det är klart att vi har börjat växa väldigt stort just inom det som är, ska vi säga, sport och outdoor och friluftsliv. Men vi märker också att det finns ett stort intresse och ett växande intresse även inom det som är lifestyle. Och sen även självklart det vi kallar för hemtextilier, alltså home textile. Och det är ett segment som ni säkert har sett har vuxit med oss den sista kvartalet. Har det vuxit enormt i Asien framförallt. Vi jobbar, det är en sak att leverera funktionaliteten, men det vi jobbar mycket med är också att bygga vårt co-brand eller vårt varumärke tillsammans med de olika varumärken vi jobbar med. De fungerar som en plattform för att föra ut oss också. Och det är helt enkelt för att bygga inte bara funktionellt barriärer mot konkurrenter utan också värdemässigt. Att konsumenter och butiker eller de som jobbar i butiker lär sig att när de ska sälja det här med odörkontroll, då är det den här handen de ska titta efter som är Polygenes varumärke. Och sen har vi fokuserat vår verksamhet på att jobba just mycket mot det vi kallar för premiumvarumärken. Och jag kommer tillbaka lite till det. Alltså de bästa varumärkena inom respektive segment vi går in i. Vi försöker inte jobba med de som nödvändigtvis är absolut största handelskedjor eller retailers. För där håller man ofta priset nere. Och man är inte beredd att tala om det här med co-brand, utan vi fokuserar på de varumärken som är duktiga på att berätta en historia, duktiga på att leverera kvalitet och duktiga på att leverera innovation till konsument. Om vi ska ta lite kort om bolaget då. Vi är listade på Nasdaq först nu, sen i mars. Och vi har en väldigt stark tillväxt med oss. Vi har haft 47% förra året, vuxit väldigt kraftigt i det här året också. Hacka lite i Q3, men vi kommer säkert tillbaka till det. Vår omsättning är runt 58-60 miljoner rullande 12, lite beroende på vad man skär. Och det här är en jättestark tillväxtkurva. Vi blev lönsamma faktiskt redan 2013. Vi tyckte det här var så spännande, så vi har fortsatt den resan framåt. Och vi har en ganska god kassa, ungefär 25 miljoner. Som vi använder väldigt mycket till att investera i varumärket och investera i vår organisation och investera, ska vi säga, konsumentkännedomen om det vi gör. För det är där trots allt slaget står. Vi har varit i business och framförallt i business sedan 2006, så vi har lite mer än 10, haft 10 år på oss att utveckla en väldigt väl fungerande lösning. Så att säga att det här levererar vad vi säger. Det andra vi har hunnit med att utveckla under den här tiden är ju också en affärsmodell så att vi kan ta väl betalt och bli väldigt väl uppskattade av de kunder vi jobbar med. Det var några år innan vi fick allt det här på plats, men nu sitter allt där och då kan vi öka tempot ut mot marknaden. Den här varumärkespositionen är jätteviktig för oss och vi har väl de hundratals starka varumärken som ska visa och gå in i några exempel. Och det gäller att jobba med de bästa i varje segment vi går in i. För då kommer så att säga, de som rullar in underifrån sen. Och sen har vi också jobbat mycket med att bygga det klimatsmarta budskapet och den klimatsmarta affärsnyttan kring Polygene. För det är väldigt viktigt för konsument att känna att det här är något som jag kan göra och ger en trovärdighet för mig och för min familj gentemot så att säga, klimatet och den framtid jag ska lämna över. Tittar vi på den här listan, jag hoppas att ni ser lite längst tillbaka också, så är det alltså ett exempel. Det är inte alla varumärken hittar ni på vår hemsida, men det är ett exempel på kanske några av de 100 bättre varumärkena vi jobbar med. Och här har vi med oss sådana varumärken som Salomon, som ni säkert känner igen, Adidas tror jag är ganska välbekanta, även Patagonia. Så det är typiskt ganska stora klädvarumärken. Sen har vi ju med oss de varumärken som POC, som jobbar mycket med hjälmar, både skidhjälmar och cykelhjälmar. Och sen har vi en hel del varumärken som ligger lite längre ner på sidan här, som är från Asien. Där man så jobbar mycket med hemtextil och fashion och så vidare. Och flera av de här varumärken är säkert okända för er också. Det är ju så att många av de här varumärkena finns i USA, opererar på den amerikanska marknaden, är jättestora. Vi har ett som ligger ganska mitt i sidan som heter Athleta till exempel, som är
Väldigt stora på kläder till kvinnor på USAs västkust, har ungefär 170 butiker och är en stor partner till oss i de här sammanhangen. Ska vi titta in lite hos de mer kända av de här varumärkena, så är det klart att Adidas är väl det som kommer först upp på radarskärmen, åtminstone för oss som europeer. Och det är världens största tillverkare av sportkläder. Och de har nu börjat rulla in Polo Jeans, så att säga, rätt igenom på flera av sina olika styles, kallar man det, eller textilkvaliteter. Och sen fortsätter man då växa in i de olika sporterna. Och vi är ensam leverantör till Adidas för den här typen av lösningar. Så det här är en jättespännande tillväxtresa för oss. När vi bröt igenom med Patagonia, så tror jag att vi tog i den amerikanska marknaden, så alltså den positionen att vi hade lyckats att verkligen få ett bra partnerskap med den som är bäst välrenommerad, både för sin kvalitet men också för sitt kunnande inom det här miljöteknik. Det är ju Patagonia i USA. Det är ju det bolag som många andra bolag tittar på när de själv ska hitta olika kvalitetslösningar eller funktionalitet. Och det är klart att Patagonia startade i det som var deras underställ, för när man typiskt är ute och vandrar eller åker skidor. Och sen har vi fortsatt växa med dem. Vi har börjat för något år sedan med det som är trail running. Vi kommer nu in i deras jaktkläder, fieldwear, och de börjar även med yogakläder. Framförallt de med fokus på damsidan. Så här fortsätter vi så att säga en ständig utveckling och en ständig resa med dem. Och det vore ju jättespännande att fortsätta den här resan in i det som är deras lifestyle cement, för det är klart det är jättestort också. Så det här pågår och växer. För att visa lite på de andra segmenten, för textil är ju väldigt lätt att förstå. Textil är ju det som är så här lätt att behandla. Vi tänker det första vi gör på att kunna ha kläder som jag kunde ha några fler gånger. Men en annan sån produkt som många kommer till oss och talar om, det är förstås skor. Alla har lite den här känslan när man ska ta av sig skor när man går hem till någon och är på besök, att det här skulle jag gärna slippa. Vi har börjat jobba. Vi jobbar ju jättemycket med det här segmentet för dels förstå segmentet och konsumentnytta mycket bättre, men även övertyga de som tillverkade de varumärkena som finns i skosegmentet. Så vi började för ungefär ett halvår sedan tillsammans med Converse i Japan, som är ett jättespännande inbrytning därför de är både sportskor men också väldigt, ska vi säga, ikoniska, just det här med livsstil. Det är ett varumärke som många ungdomar jobbar väl, eller så många ungdomar går i. Och det här är ju en fantastisk inbrytning när vi talar med andra varumärken. Vad som också är bra med just Converse är att vi har haft väldigt nytta av vårt teknologikundande. Vi är väldigt duktiga på både applicera det på textilier, alltså får det fungera på tyger. Men i skor har man ju rätt mycket gjutna produkter. Man gör sulor i EVA. Man har även en hel del skum. Och i alla de här olika materialen så kan vi gå in och få det att fungera. Och få den här effekten av att vi tar bort bakterietillväxten helt enkelt. Och det gör oss lite unika i marknaden. Det gör att vi sticker ut lite i förhållande till konkurrenterna. För oftast är de duktiga på det ena eller det andra. Men vi är en av de få spelarna som kan göra det här tvärs igenom. Och sen kan varumärkena ha samma story hela vägen igenom. Jag tog lite med det här med co-brand i början och varför är det så viktigt. Man kan ju tycka att det handlar ju egentligen bara om att leverera kemin och sen så är det hela klart. Men varför vi har tagit väldigt tydligt ägande eller ett ansvar för just den här funktionaliteten runt odörkontroll, det är att den har segmentet en tydlig ägare, då ökar värdet på segmentet. För då finns det någon som driver det här, någon som utbildar konsument och någon som utbildar retail. Och det är det viktiga. Det är också så att när man har skapat den här marknadsledarpositionen, då får man en premievärdering helt enkelt. Både i form av pris, vad våra kunder eller våra samarbetspartners är beredda att betala för oss. Men också vad konsument är beredda att betala för det här. Och det blir ju en win-win egentligen då för hela industrin, så att säga. För då kan varumärkena ta mer betalt. Butikerna får så att säga en bättre historia att berätta och kan i sin tur också ta mer betalt. Och konsumenterna får rakt igenom en bättre fungerande lösning. För de förstår ju också att är det så att vi har satt vår hand på det här och vårt varumärke på det här, då kommer det verkligen fungera gång efter gång efter gång, eller tvätt efter tvätt efter tvätt. Och det är den här, ska jag säga, positioneringen, den här vinnarställningen, eller den segrande ställningen som vi är ute efter. Man kan jämföra med några av de andra varumärkena som är på samma bild där. Det kanske det mest kända är Gore-Tex.
Där talar man ju just inom det här med andningsbara membran, så talar man om Snövit och de sju dvärgarna. Och det är i princip den positionen vi håller på att ta nu, framförallt inom sporten outdoor, där vi är Snövit och så finns det ett antal dvärgar så att säga, som konkurrenter. Tittar man lite på varför ska man göra det här då? För det är jättespännande att göra någonting bra, men om det här inte efterfrågas av konsumenter eller marknaden, då kommer det här ju bli ganska kort historia. Vi har ju upplevt en jättetillväxt och det är helt enkelt därför konsumenterna gärna vill ha den här typen av lösning och den här typen av funktionalitet. Och det finns ju flera trender som driver på det här. En är ju den globala trenden med träning och hälsa. Vi ska helt enkelt ta hand lite bättre om oss själva. Vi ska vara ute och springa när vi kan. Jag är säker på att när ni är ute och kör bil i stan så kör ni på en eller två, tre joggare varje dag. Och det är det man märker, att folk är ute mer och mer. Och samtidigt som konsument så är man ju inte så intresserad av att stå framför tvättmaskinen hela tiden. Utan tvärtom, jag vill gärna träna och jag vill kunna träna de här kläderna en gång till när de har torkat och på så sätt spara lite tid. Så konsumenten har ju också den här drivkraften av att dels spara tid, för det är en ny hårdvaluta, men sen också att förbli fräscha och luktfria. Och det är också så att vi går kanske mer och mer från att vara, ska vi säga, ensamvargen i löpspåret till att bli istället att vi tränar i grupp, vi tränar tillsammans, man går på gym och träffar andra människor. Och då blir det här med att inte lukta, det blir ju jätteviktigt. Det blir så att säga en social konvention. Och det märker jag om inte annat, jag har ju två 19-åriga döttrar hemma och ingen av dem skulle ju fundera på att komma hem med en pojkvän som lämnar ett odor footprint efter sig, utan det är väldigt noga vilka som kommer över tröskeln och inte. Sen är det klart, varumärken, är det viktigt eller kommer alla gå om att allt är lika? Jag ska säga att det vi ser nu är ju att just därför att många butikskedjorna börjar att sälja sportkläder, jag har säkert varit inne på H&M och sett vad de gör, så blir det ju så att de här varumärkena som jag visade på en av bilderna i början, de söker ju sätt att differentiera sig mot det som butikerna erbjuder. Och där blir ju ett co-brand som Polygene en tydlig funktionalitet och tydligt ägarskap för funktionaliteten. Jätteviktigt. Sen har vi det som är samhällets drivkraft. Vi talar ju om det här att vi ska kunna klä 7 miljarder människor. Vi har nått till en punkt där vi faktiskt inte kan tillverka så mycket mer bomull. Därför bomull kräver väldigt mycket vatten, väldigt mycket areal för att tillverkas. Jag läste i Svenska Dagbladet för någon vecka sedan att man börjar tala om det man kallar för peak cotton. Det vill säga man nått den nivå där jorden som resurs mäktar med helt enkelt att framställa bomull. Och på samma sätt är det lite runt ullen. Och då blir ju ett ökat fokus på det vi kallar för man-made fibers. Alltså de här produkterna, alltså polyester, nylon och så vidare, som vi kan tillverka men också har den stora fördelen att vi kan återvinna dem om och om igen. Så det kommer öka, så kommer säkert blandningen mellan det här att öka. Men alla vet ju lite vad det här med stinkig polyester är för någonting. Alla har någon gång luktat på någon som i alla fall behöver odörkontroll. Ni kanske inte behöver det själva, men ni känner säkert någon som har behövt det eller träffat någon som behövt det. Kring just det här med miljötänket och lite för att flytta, ska jag säga, diskussionen och ta det här positiva budskapet, så har vi börjat jobba tillsammans med varumärken i något vi kallar för Wear More, Wash Less. Och det är helt enkelt att säga till folk att ja, men titta lite på hur du lägger din tid. Om du bara kan spara en tvätt per vecka och så tittar du på hur mycket tid du lägger på att sortera tvätten innan och hur mycket du lägger på att vika efter, så är det runt 28 minuter. Vi talar inte maskintid nu, utan vi talar bara din manuella tid. Och så tittar vi på om du gör det här per vecka, hur mycket tid du sparar. Då kommer vi upp i runda slängar av 3 dagar som man sparar över ett år. Och det är väldigt få människor som tackar nej till att få 3 dagars extra fritid i sin kalender. Och särskilt om vi går med det här internationellt, om vi går till USA, de har ganska korta semestertider, eller till Asien när man inte heller har så mycket fritid. Så klart att kunna komma tillbaka till folk och erbjuda 3 extra dagar, det är ju en jättetjänst. Och vi märker också att det här är otroligt populärt bland desto längre ner man går i åldrarna. Vi körde det här testet på ett antal studenter och de nappar ju på det här direkt. För nu hittade de ju tid både till att plugga och till att festa. Så här nammar de direkt. Jag vet inte vilken av dem som egentligen var viktigast. Sen kan man ju säga att också vi säljer väldigt mycket, eller jobbar väldigt mycket med varumärken som är verksamma till exempel på USA:s västkust, där det är väldigt ont om vatten. Då är det här biten med att kunna spara vatten och kunna spara 8
tusen liter kommer vi upp i här per år. Det är väldigt mycket, det är väldigt viktigt. Vi har ju tagit rent vatten som något givet och som vi alltid kommer att ha omkring oss. Men det är inte säkert att det ser ut så precis i framtiden. Vi får nog beredda på att det här med rent vatten och fri tillgång till rent vatten, det är en lyx som vi har nu, men kanske inte framöver. Och framförallt har man inte det i USA och inte heller i Asien. Och vi märker redan att i Centraleuropa börjar det också bli tajtare och tajtare kring det här med vatten. Hur ser vi ut som organisation då? Och det här är tanken att de orangea plupparna, om färgerna fungerar, det gör det. Det är våra kontor, eller våran personal. Och sen så har vi ett antal gråa, som är antingen agenter, som jobbar väldigt nära varumärkena. Eller så är det distributörerna, som jobbar väldigt nära de som tillverkar tygerna. För det är klart att varumärkena, de finns framförallt i Nordamerika, Europa och i Japan, Sydkorea. Och sen sker tygtillverkningen framförallt då i Centralamerika, Taiwan, Kina, Vietnam och på några ställen i övriga Asien också. Och vad vi försöker bygga är ju en organisation som är väldigt nära våra partners. Och då har vi partners både medströms, alltså de här brandsen, och sen har vi partners uppströms också, de som jobbar väldigt tätt med de som tillverkar tygerna. Och då försöker vi befinna oss på båda de här platserna. Så det är inte så att vi bygger en stor organisation i Malmö, för det är inte riktigt det textilcentrum vi önskar än så länge. Vad har vi gjort då som framgångsresa? Och de här staplarna i sina olika gråa färger är ju vår försäljning per kvartal. Nu ska ni komma ihåg att vi gör ju som vi ska, det vill säga vi rapporterar per kvartal. Men hela den här branschen vi jobbar mot, alltså sport och fritid, de jobbar ju egentligen i två säsongssystem. Man har det man kallar för spring summer, det är de kläderna som man börjar sälja i februari. Och så har man fall winter och de börjar man sälja någonstans i augusti september. Så att egentligen skulle man hellre vilja rapportera halvårsvis som vi fick, men vi förstår att det får vi inte göra. Därför kommer ni se att de här kvartalen böljar lite, och förra året hade vi ju ett fantastiskt jämförelsekvartal i Q3. Nu har det så att säga Q3 i år varit lite lägre i jämfört med Q3 förra året. Men det är inte lost sale, utan det är snarare en gärdsgårdseffekt, alltså en tydligare förskjutning. Mer av volymen förskjuts till Q4 som egentligen har sett ut historiskt. Och det här kommer alltid bölja lite för oss, det kan vi säga. Men framgångsresan, det vill säga att vi växer med ganska tvåsiffriga tal år efter år efter år, den kommer fortsätta, den är vi övertygade om. Vi hade såna här små natureffekter också, att i sista veckan i september till exempel i Taiwan så hade man tyfon i två dagar och så hade man en public holiday en dag. Och därmed gick ju den veckan bort. Men hela den försäljningen kom sen tillbaks i oktober istället. Men det är ju Q4. Så det ser inte ni i den här bilden. Så att vi har sådana effekter. Och jag tror att man ska vara ärlig kring Polygene och säga det, att det är en långsiktig resa. Vi vandrar uppåt för den här säljkurvan i en stadig takt. Men det kommer vara precis när man vandrar i fjällen. Lite på platåer och så kommer nästa topp och så är det igen ett så att säga, en marsch på väg uppåt. Vi har sagt långsiktigt att vi ska ha en tillväxt utöver tid på mer än 30% och vi ska ha en marginal på bottennivån som ska ligga runt 15%. I år har vi valt att investera rätt mycket både i organisationen för att bygga en organisation internationellt som kan hantera nästa steg i den här tillväxtkurvan. Och vi har också valt att investera en hel del i varumärket eftersom jag sett att det har varit en väldigt bra möjlighet att göra det för tillfället. Så att det här året kommer vi inte riktigt nå ända fram på den lönsamhets- eller marginalnivån. Men över tid så är jag helt övertygad om att vi kommer gå dit än. Det här är lite också vinstmöjligheterna så att säga. Här ser ni att vi 2013 gick över den här kurvan eller gick över målet och började lägga in vår vinst. Och vi har fortsatt med det och kommer väl i år att nå ungefär break-even för att till nästa år gå tillbaka in i svarta siffror för året.
Var ska den här tillväxten komma ifrån då? För jag talar om att vi har haft väldigt bra tillväxt och vi är helt övertygade om att vi kan fortsätta den tillväxten. Det ena är ju att fortsätta växa precis där vi står, alltså med många av de partners vi har. Och är man tillsammans med världens största tillverkare av sportkläder, då finns det väldigt mycket kvar att göra, det är helt sant. Sen har vi också växande geografier här. Nordamerika växer starkt vad det gäller sport och fritid. Även i Asien har man ju en jättestarkt växande marknad. Det är mycket drivet av att man för ett par år sedan hade ett olympiskt spel i Kina, man haft världskongress och så vidare. Det här i sig driver ju hela den sport- och friluftstrend vi har sett i Europa och USA också. Och sen växer det inom de här tre huvudsegmenten jag talade om, sport och livsstil och hemtextil, så växer det fram nya undersegment kan man väl säga. Vi har blivit väldigt stora nu i jakt i USA. Där händer en hel del, även i Australien. Fiske är faktiskt världens snabbast växande sport. Där har man ju precis samma sak. Man vill inte heller stå och skriva bort fisken för att man luktar för mycket. Och det här följer med. Sen har vi hela det intressanta snittet med att komma in i livsstil, som jag talade lite om, fashion, jobbar en hel del med, och även skolsidan. Nu har jag dragit över tiden lite, men jag vill hemskt gärna bara snabbt visa ett inslag från amerikansk TV med några som diskuterar jakt, så ni får höra hur det fungerar. Like they kind of smell a little bit. So this is the secret. It's this polygene. You guys, when you're going to buy products, you're going to look for this little handprint right here. So is it an ingredient? It's a silver salt that they put onto the fabric. So like this Sitka shirt that you're wearing mm-hmm. has got it in it. And is what it does is it stops the bacteria from growing into the shirt. That is and so that's cool. What creates, so your sweat doesn't actually stink. It's when it goes into the product and then the fungus and bacteria grows. Mm-hmm. And that's what makes it smell. So like filled tested, like day 9, still didn't smell. Smells great right now. Like we were good to go. So Polygene, they put it in the Sitka gear. It's also in Athleta other clothing. You'll mm-hmm. start seeing this a lot more. So it will just help your clothes last longer. Oh, and for sure. And so you're not buying as many. It's and especially when you're doing kids stuff and you're going to be passing it down too. You want to make sure that it's going to last. Han är med där. De pratar väldigt fort. Ja. Det här är ett tv-program, ett jakt-tv-program som man kört på amerikansk tv. Någon frågade mig om det här var någon slags product placement, men det var det inte, utan tvärtom. Det här gänget då som kör den här tv-showen har varit ute och jagat. De jagar familjevis och alla i familjen var utrustade med underställ från Sitka då, som är en av våra jaktpartners. Så de talar just om det här med att de var ute i 9 dagar och bytte inte kläder på hela 9 dagar. För det blir nästan 2 veckors jakt så att säga. Som ute. Och det är så väl som det fungerar och det är så väl det ska fungera. Och fungerar tvätt efter tvätt. Tack. Nu har jag tjuvat på tiden. Då får du slå dig ner här. Ja, då sätter jag mig i soffan. Så ska du få berätta hur fiskelyckan kan förändras beroende på era produkter. Ja, jag får erkänna att jag är ingen storfiskare själv. Men jag har fått påtalat att när man är ute och reser och fiskar så vill man inte längden så att säga. Dels av hänsyn till fiske, men även av hänsyn till fiskekamraterna så vill man inte så att säga, det är väl snarare lukta det för mycket. Ja, precis, över tid. Och sen vad fångsten blir, det vågar inte ta då. Jag saknade en sak i din presentation. Ja. Det är lite, vad är er kärnverksamhet? Liksom? Du visar alla varumärken, ja. Men vad gör ni? Vad bidrar ni med? Dels så bidrar vi med en fungerande lösning. Så att säga, additivet som man applicerar på textilien eller på så att säga, plasten, det är vår. Det är vi som har tagit fram den, så vi äger den. Det är det ena vi gör. Det andra är ju sen att hjälpa de här kunderna, de här varumärkena, att förklara det här för sina konsumenter och för sin säljkår och så vidare, så man får ut det här budskapet. Och i förlängningen är det också att säkerställa att alla deras underleverantörer gör det här rätt, gång efter gång efter gång. Så att varje gång en konsument plockar upp ett klädesplagg eller en sko eller så med den här handen på, så ska de veta att det här kommer inte börja lukta över tid. Så det kan du säga. Enkelt uttryckt. Men levererar ni till varje tygtillverkare då? Ja, varje tygtillverkare som någon av de här varumärkena jobbar med. Ja. Det kan man säga. Så vi jobbar först och främst med varumärkena. Och sen så vänder de sig om och säger att vi specificerar polygin i vårt tyg. Och då börjar vi jobba, utbilda, testa och jobba tillsammans med deras underleverantörer. Och ni levererar en säck med det här materialet, eller hur, ja, hur ser det ut? Enkelt uttryck så ser det ut som yoghurt när man häller det. Så det är en tjockare smet som vi har tillverkat i Europa. Vi tillverkar med bas, eller utgångsvinkeln är att använda återvunnet silver i det här.
Och sen levererar vi det som koncentrat till de olika tygtillverkarna. Och sen så är det de som späder på plats då efter instruktioner från oss utbildning. Men väldigt viktigt för oss för att få det här att fungera har varit att bygga det så att det är precis fungera i de befintliga textilprocesser man redan har. Så man behöver inga nya maskiner, man behöver inga andra processer. Utan det här är redan den typ av finishering kallas det för, som man gör på de här tygfabrikerna. Ja. Och då får du de här effekterna. Ja, precis. Hur funkar det liksom? Är det... Ja, vad man egentligen gör det är att vi belägger de här tygytorna med silversalt. Och det är samma silversalt som ni hittar när ni går ut och simmar utanför Hisingen. Det är ju så att säga silverklorid som finns naturligt både i vatten och i jorden. Så det är det vi belägger de olika tygytorna med och får att fästa väldigt väl. För det gäller att det håller efter tvättar. Och sen är det så att den här silversaltet reagerar med bakterierna. Och bakterierna behöver ju egentligen då värme och svett och så att säga näring när vi börjar använda plaggen och börjar svettas i dem. Då börjar bakterierna växa till sig, men då är också silvret oerhört intresserat av att komma åt de här bakterierna. Så det är liksom den reaktionen som vi gör. Och när jag tvättar mina kläder då, det är inte något som åker ut i sköljvattnet som är farligt? Nej, utan det som åker ut i sköljvattnet är ju så här delvis trådar. Det är ju precis som när ni plockar filtret i torktumlan. Där sitter ju en del trådar. Så ja, det lossnar alltid trådar från plagget, så att säga. Det gör det ju. Man räknar med att tvätt står för egentligen halva slitaget av ett plagg. Så det är alltid bra att tvätta mindre för då håller plaggen längre. Men nej, det påverkar inte miljön. Det påverkar inte din egen hud heller, utan det har vi testat noga. Vi har faktiskt det som kallas för Medical Class 1 approval. Det är att vi kan vara på ett bandage som sätter direkt på ett öppet sår. Det var väldigt viktigt att just hålla den här hudsäkerheten på en hög nivå. Finns det någon fråga? Där har vi en dam. Frågan är om den här smeten då, om den ska appliceras på allt tyget då i kläderna. Allt tyg som du vill ska fungera med polygen, ja, då ska du applicera. Sen ser du själva applikationen är ett vattenbad egentligen, för man spär ut det så att yoghurten har blivit till en god drink istället. Och det är det som tyget går igenom och det är det som räcker. Och sen så har du så att säga, i de här processerna oftast dels ett tryck och sen så har du också en värme. En lättare värmebehandling efter och då får du den här permanenta effekten. Men alla tyger som du vill ska fungera med polygen och fungera som modörkondom, de måste behandlas. Så är det. Och då är det ju ofta så att bygger du en tröja eller bygger ett linne, då är det klart att du ska behandla alla delar av det plagget. Det stämmer. Thank you. Ja, men det gör inget för bakterierna, eller det är rätt bra kan jag säga. För bakterierna vandrar med fukten och fukten är ju din egen, så att säga, din egen kroppsfukt. Så att bakterierna vandrar och det är därför vi också behandlar både kan jag säga, det vi kallar för first layer som är närmast huden. Men sen har du ju nästa lager också, tredje lager och så vidare. För bakterierna kommer alltid vandra med fukten. Så det är bättre att behandla fler lager för då får du den här odörkontrolleffekten på alla olika klädesplagg. Jag repeterar frågan. Ja, förlåt. Jag svarade för snabbt. Jag första frågan var ju då om det läggs på yttersidan också. Det gjorde det. Ja. Nu kommer frågan om lägger man i mellanskiktet eller går det bara lägga det i mellanskiktet? Jag skulle säga så här. Nu kommer vi tillbaka till lite. Vi började i mikrobiologi då. Bakterier behöver fyra förutsättningar för att växa bra. Det ena är värme, det är fukt, det är näring. Och sen är det yta. Och det finns inget som är så bra ytmässigt som kläder. Om ni tar och plockar isär hela kläder här och mäter ytan på alla trådarna så kommer ni se att det är en fantastiskt stor yta. Och det är därför de här bakterierna växer snabbare på kläderna än på huden. För huden är inte lika stor yta. Och då kan du säga så här som lite svar på din fråga. Den ytan finns ju både i fodret som bakterierna möter kanske först då. Och sen så vandrar de vidare med fukten och då kommer de till fyllnadsmaterialet om det är kanske en dunjacka eller en värmande jacka.
Sen är kanske själva skalet, yttersidan, det håller jag med om, det är inte lika exponerat. Om det inte är så att du har det som en cykel eller löpjacka när du så att säga svettas rätt mycket ändå. I princip kan du säga att alla material som går genom ett vattenbad, och det är i princip 99,9% av alla textila material, där kan du applicera det. Sen när du gör som fyllnadsmaterial, så finns det en del av de här nyare materialen, då går man faktiskt in i plasttillverkningen. För ofta är det en tråd, en tunn tråd, lite som fiskelina som du sen spinner för att få den här bulka i effekten av det. Men du kan göra det i allt, det är helt riktigt. Och om du tänker på yttermaterialen så är det oftast en plastfilm som man lägger på. Då kan vi gå in i den plastfilmen. Vi måste tyvärr bryta, vi är på övertid redan. Men jätteintressant. Tack. Och det låter som den här nedgången som var efter Q3-rapporten på ja, jag kursen. Ska säga. Det är rena köpläget nu då. Ja, det kan ju säga som vd. Ja. Det tycker jag. Tack för att du kom hit. Tack. Hej.